Bara du kan möta all min längtan. Bara du kan andas liv i mig. Bara du ger glädjen som är evig. Bara du hör mig när jag ber. Bara du kan möta all min längtan. With you, Lord. My
Yes, Jesus, I'm deep in love with you, Lord. I'm deep in love with you, Abba, Father. I'm deep in love with you, Lord. My heart, it beats for you, precious Jesus. I'm deep in love with you, Lord, my Redeemer. Your blood runs through my veins. My love for you is deeper than it was yesterday. I held it through the curtains, parted by your grace. My love for you is deeper than it was yesterday. I entered through the curtains, parted by your grace. Oh, you're the lover of my My heart, it beats for you, precious Jesus. I'm deep in love with you, Lord. I'm deep in love with you, Abba, Father. I'm deep in love with you, Lord. My heart, it beats for you, precious Jesus. I'm deep in love with you, Lord, my Redeemer. Your blood is through my veins. My love for you is deeper than it was yesterday. I enter through the curtains, parted by your grace, Lord. Halleluja Jesus, vi prisar dig. Bara lyft dina händer lite till. Bara lyft dina händer en liten stund till. Bara stå inför Jesus lite till. Bara prisa honom från djupet av ditt hjärta. Bara lyft din röst just nu. Halleluja Jesus, vi prisar dig. Vi lovar dig, vi ärar dig. Gud, vi prisar dig. Vi älskar dig Jesus. Och vi tackar dig Gud. Vi prisar dig Jesus. Vi prisar dig Jesus. Vi älskar dig Jesus. Bara höj din röst och prisa Gud nu. Höj din röst och prisa Gud. Halleluja Jesus, vi prisar dig. Halleluja Jesus, vi lovar dig. Halleluja Gud, vi prisar dig. Halleluja Jesus. Halleluja Jesus. Jesus, vi välkomnar dig till den här platsen idag.
Vi tackar dig för att du, Gud, är närvarande när vi samlas i ditt namn. Vi tackar dig för att du vill göra under och mirakler. Du vill förvandla och du vill förändra. Gud, vi sträcker ut vår tro och förväntan och vår längtan efter dig, Gud. Och vi inbjuder dig, Gud. Vi prisar dig, Gud, för att du är större än vad vi kan bedja eller tänka. Att du kan göra långt mer än vad vi kan bedja eller tänka. Och vi tackar dig, Jesus, för din närvaro på den här platsen idag i Jesu Kristi namn. Gud, vi bara välkomnar dig och vi tackar dig och vi prisar dig för det underbara namnet Jesus som är över alla andra namn. Vi prisar dig för att vi får proklamera det namnet idag. Vi får proklamera det på den här platsen. Vi får proklamera det i den här staden. Vi får proklamera det i den här tiden. Och vi tackar dig för att varje knä måste böja sig. Varje tunga måste bekänna. Gud, Fadern till ära, att det är Jesus som är Herre. Att det är Jesus som är Messias. Vi prisar dig, Jesus, och vi tackar dig. Gud, vi lovar dig. Prisar dig. Prisade, prisade, prisade. Tack Gud, vi lovar dig och ärar dig. Vi älskar dig, Jesus. Halleluja, Jesus. Bara för att vi ber också för det ordet idag som ska delas. Vi ber att det ordet ska få vara inspirerat av dig, Gud. Att du ska tala till djupet av våra hjärtan. Att du ska leda oss genom det här mötet, Gud. Vi prisar dig i Jesu namn. Och allt folket sa: amen. Ta nu och hälsa på någon som står bredvid dig. Om du inte har gjort det redan, så hälsa ordentligt på dem. Och hälsa dem välkomna hit idag. Och du som är med oss via tv, du är också välkommen hit. Gud vill tala till dig idag. Han har ett underbart ord för dig den här dagen. Hörrni, visst är det härligt att prisa Herren tillsammans? Jag blev påmind så sent som igår, så funderade jag lite grann på detta med lovsång. Och jag minns när jag vart frälst, tog emot Jesus i mitt hjärta, så var jag med i en missionsförsamling där vi visserligen hade lovsång ibland, men lovsången fick inte så stort utrymme, utan det var några sånger i ett möte ibland. Och det jag tyckte var fantastiskt med det Gud gjorde senare under 80-talet, det var just detta med att lovsången fick sånt utrymme. Man kunde prisa Gud hur länge man ville och man fick prisa Herren av hela sitt hjärta. Och det får ju fortsätta med, inte det härligt? Ibland så tror jag vi blir så hemmatagna, vi blir så vana med liksom lovsång, men det har vi i början på mötet sådär, va? Men vi kan prisa Gud av hela vårt hjärta och vi kan påminna oss om vad faktiskt Gud har sagt till oss och vad vi har fått ifrån himlen, och så kan vi prisa honom av hela vårt hjärta och vara tacksamma för det som vi har. Det är så härligt att komma hit på söndagarna och så står ett lovsångsteam här framme som har förberett sig, och så prisar de Gud och så hjälper de dig och mig att prisa Gud, eller hur? Och så får vi bara haka på och så får vi komma inför Gud tillsammans. Jag vill bara påminna oss om det. Det finns mycket man skulle kunna säga om det. Jag tänker inte predika om det idag, men det är väldigt viktigt. Så tack så mycket, lovsångare, för att ni ledde oss i lovsången idag. Okej. Förra söndagen så predikade pastor Peo om man kan säga att han predikade om visionen. Han hade många olika saker och aspekter på det som han sa, men grundläggande kan man säga att han predikade om visionen, vart vi är på väg någonstans. Men kanske inte bara om församlingen Guds kraft vision i allmänhet, utan vision i allmänhet. Vart är vi på väg? Vad är det vi tror att Gud vill göra i våra liv och vad tror vi ska ske i framtiden? Jag var inne på att vi tror att vi vill se människor bli frälsta, och vi säger vårt amen till det, eller hur? Vi tror att Gud vill att människor ska bli friska, helade och förvandlade på den här platsen, i det här landet. Visst är det någonting som vi tror på, det är någonting som vi har strävat efter i många år och som vi längtar efter. Och vi kan väl inte säga att vi har sett det totala genombrottet än när det gäller de områdena. Men jag vill fortsätta ändå och prata lite grann om det här som han talade om, fast på ett litet annorlunda sätt. För jag vill prata om lite grann, vad är det vi gör nu under tiden innan vi ser alla de här genombrotten ske, innan vi ser människor bli helade totalt från alla möjliga olika saker, innan vi ser Guds kraftgärningar manifesterade och innan vi ser människor komma till korset i skaror. Vad gör vi under tiden? Vad gör vi när vi är på väg dit? För vi lever ju idag. Idag är söndagen den 3 oktober 2010 och vi är på väg vidare. Om man tänker efter, det är otroligt vad tiden går fort. Men tiden, den går hela tiden, och det är just nu som du och jag lever.
Så vad jag vill tala lite grann om idag, det är att vad gör vi med vår tid? Vad gör vi med vårt liv under tiden vi är på väg dit vi ska? Det finns en boktitel som är väldigt fin, som jag inte minns riktigt vad den heter, men den går i alla fall ut på det. Vad gör vi nu när vi är på väg dit vi ska? Vi kan leva nu. Gud är nu faktiskt. Han handlar just nu, idag gör han det. Och vi behöver förvänta oss att han vill göra det, och att han vill tala till oss, och att han vill använda oss. För det är vad Gud vill. Gud vill använda oss. Säg, Gud vill använda mig. Och så kan du säga till din granne, Gud vill använda dig. Det är lätt att säga så. Det kan lätt bli en slentriangrej. Man säger, ja, men Gud vill använda mig, och han vill använda dig. Men det vill han faktiskt. Gud vill verkligen göra det, och han vill använda oss i den här tiden. Och vi ska börja med att läsa ett bibelord tillsammans. Vi ska gå till Kolosserbrevet kapitel 3. Och så ska vi läsa några verser. Kolosserbrevet 3. Och vers 23. Så står det så här. Vad ni än gör, gör det av hjärtat, så som ni tjänar Herren och inte människor. Vi kan läsa det en gång till. Vad ni än gör. Vad betyder vad ni än gör? Alltså det är en sammanfattning om vad helst ni än gör för någonting. Det står inte bara när ni ber. Det står heller inte bara när ni går på gudstjänst eller när ni gör något specifikt, speciellt, speciellt. Utan det står vad ni än gör, står det. Vad ni än gör, gör det av hjärtat. Så som tjänar den ni Herren och inte människor. Och vad betyder det? Ja, jag tänkte på ett exempel. Vi tenderar vi människor till att göra skillnad på tider och stunder. Vi gör ju det. Vi vet om det är en vanlig måndag eller vi håller reda på om det är julafton. Det finns ju ingen här inne som inte gör skillnad på en vanlig måndag och julafton troligtvis. Det är två skilda dagar. Och vi gör så med våra liv att vi skiljer på tider och stunder. Och på ett sätt så är ju så livet fungerar. Men samtidigt så säger Bibeln att vi ska göra allting av hjärtat. Så som tjänade vi Herren och inte människor. Vad betyder det att göra saker av hjärtat? Ja, jag tror att det är att gå in för det och göra det ordentligt. Okej? Till exempel, att man inte kör med en slentriangrej. Det här gör jag för att jag alltid har gjort det. Utan jag gör det av hela mitt hjärta. Och min inställning det är att jag vill göra det så som jag tjänade Herren. Om vi tar ett exempel. Om vi säger att Fredrik Reinfeldt skulle komma på besök hemma hos dig. Och han blev hembjuden till dig och du skulle bjuda honom på fika. Ni vet ju hur det är när man ska få besök hemma. Man vill ju snygga till lite grann, eller hur? Och kommer någon vän till en så visst, man kan alltid ösa in lite saker i garderoben. Och så att man gömmer och så låser man garderoben och så sopar man in lite damm under mattan. Och så tar man fram en smörgås och så är det bra. Och så. Men får man besök av någon som, ja, som är lite betydelsefull, då, som ändå statsministern är, så kanske man tänker lite annorlunda. Jag gör det lite ordentligt här idag. Vi tar inte bara ost på mackorna, vi tar en gurkskiva också. Och så tar vi lite mer, vi tar fram lite, vi köper inte det billiga kaffet på Netto för 13,50 som inte är så gott, utan vi köper det här dyra kaffet då, extra dyrt, så gör vi det. Sånt kaffe. Vi fixar till det lite extra, för nu ska vi göra det ordentligt. För nu kommer Fredrik Reinfeldt idag, det är viktigt. Och det är klart, det är helt rätt, vi ska göra saker ordentligt, va? Och det är liksom inget fel med det. Men jag tror att det Gud säger här, det är att vi kan leva ett helt liv där vi gör saker av hjärtat. Det är som att vi hade besök av Gud varenda dag. Det är som att varenda sak vi gjorde var viktig. Eller hur? Det är som att allting som vi gör är viktigt och är betydelsefullt. Och det är faktiskt inte sakerna i sig som avgör om det är betydelsefullt eller inte. Utan med vilken attityd som jag närmar mig sakerna. Om jag gör det ordentligt, om jag går in för det, om jag gör det helhjärtat. Eller om jag gör det bara ändå som en grej bland alla andra saker. Vårt liv är inför Gud. Vi lever hela vårt liv inför Gud. Vi liksom stänger inte av och på det. Det är inte så att vi lever inför Gud då på söndagsgudstjänsterna och sen så går vi hem och så lever vi ett annat liv. Utan vi lever ett liv inför Gud hela tiden. Man skulle kunna säga att du har en videokamera som filmar på dig hela tiden. Allt du gör. Det låter kanske negativt, men det kan ändå få dig att tänka att mitt liv har betydelse vad jag än gör. Det är inte bara att jag stänger av och på, det är inte att släcka ljuset och så kan jag göra lite vad jag själv vill och sen så tänder jag ljuset och då går jag in i Guds tjänst igen. Utan jag är i tjänst för Gud vart jag än är. I vers 17
här i kapitel 3 så står det så här: och allt vad ni gör i ord eller handling, gör det i Herren Jesu namn och tacka Gud Fadern genom honom. Det är liksom talar om att vi kan göra det i Jesu namn och vi kan tacka Gud Fadern genom honom. Och det står allt vad ni gör. Det är heller inte begränsat till vissa saker. Det står allt vad ni gör, gör det i Herren Jesu namn. Och bara för att ge en liten, det här är en liten introduktion då, bara för att ge en liten en sammanfattning av våra liv, så är ju så här. För det första, så nu är vi på gudstjänst, vi prisar Herren och vi lyssnar på Guds ord, en underbar tid. Om vi säger att veckan har cirka 168 timmar, så kan man säga att ungefär 4 utav de timmarna tillbringar vi, om man säger, om man gör någonting med församlingen, vi säger att vi är på gudstjänst och så går vi på nätgruppen och ber tillsammans. Och ungefär 4 timmar, kanske lite med vissa veckor, lite mindre andra veckor. Men de alla andra timmarna, de andra 164 timmarna, så är vi inte i kyrkan. Vi är på andra platser, vi är kanske hemma i vårt hem. Och grejen med det, vi kanske är på vår arbetsplats, vi är bland vänner. Vi kanske gör en resa eller vi är ute och gör olika saker. Vad det än är för någonting, så är den allra mesta tiden är vi ju inte här, eller hur? Jag tror att det är de andra timmarna där Gud vill använda oss. Han vill använda oss här också, absolut. Men här är en påfyllningsställe för dig och mig. Det är här vi kan få styrka. Här kan vi få inspiration för att gå ut och göra alla de där sakerna de andra 164 timmarna per vecka. Då kan vi vara använda av Herren. Då kan vi göra saker för Herren. Jag vill bara ta några exempel. Ibland tänker man att göra saker för Herren. Då tänker man att vittna och be, vittna och be. Men vet du vad? Du kan göra allt helhjärtat för Herren. När du diskar, så gör av hela ditt hjärta då. När du städar, så gör av hela ditt hjärta. Om du pratar med grannen, så stå och prata med hela ditt hjärta då. Tänk inte på vad du ska göra sen. Eller hur? Och vad du än gör, om du är med barnen, så var med barnen 100% då. Om du går på gudstjänst, så var på gudstjänsten 100%. Gör inte någonting annat. Tänk inte att du ska göra något annat sen, utan var med 100% ande, själ och kropp. Sinne, tankar, känslor, alltihop. Stäng av. Nu är jag fokuserad här och nu. Amen. Jag tror att det är så Gud vill att vi ska leva våra liv. Precis som Rickard var inne på, att vi ska leva helhjärtade 100% i vad vi än gör. Oavsett om det är en andlig grej eller oandlig grej. Vi tenderar att göra skillnad mellan andliga och oandliga grejer. Men det är gnosticism, du vet. Alltså, för Gud finns det inte andliga och oandliga saker. Det är inte så att Gud tänker så här nu om oss. Ja, men nu håller han eller hon på med något oandligt här, va? De är hemma och de käkar middag med sin familj. Det är oandligt, det är oviktigt. Nej, det är väldigt viktigt. För den här stunden är viktig för den familjen. Att få den stunden tillsammans. Och då gör man det av hela sitt hjärta. Om det enda man gör i hela sitt liv är att sitta och käka middag med sin familj, då klart, då har man väl kanske snöa in på ett område. Lika väl som att ömna någonting annat man bara gör hela tiden. Gud vill att vi ska vara helhjärtade vart vi än är, vad vi än gör, hela tiden. Är det någon som kan säga amen? Amen, vad bra. I'm preaching for the choir. Predika för kören betyder det. Ja. Och man kan också säga att hela vårt liv är ett givande. Vi ger av vår tid och vår kraft hela tiden. Och så sår vi in det i olika människors liv, i olika situationer. Vi tar vårt eget. Man har ju märkt det, när man är yngre så kan det finnas mer fritid. Och ju äldre man blir, desto mindre fritid har man. Har ni märkt det? Jag märkte i alla fall. Det blir mindre och mindre fritid. Men fritid menar jag då att man får göra precis vad man själv vill då. Det är i alla fall så i mitt liv. Jag är säkert ett UFO. Men så är det. Det är liksom mindre och mindre tid över till allt det här andra. Men det är ju inte så nu liksom att då ska man försöka och skynda sig genom allt som man får den här tiden, utan man kan vara helhjärtad hela tiden i allt som man gör. Och det är betydelsefullt för Gud. Amen. Religiositet, och nu kommer vi in på nästa punkt där. Det kan få oss att dela upp saker. Liv, det är någonting naturligt, eller hur? Jag såg på ett naturprogram lite grann igår kväll. Det handlar om Kamchatka-halvön i Ryssland. Och där var det då, handlade om livet, hur det spirade på våren och värmen kom och det var varma källor och gräset grönskade och björnarna var ute på jakt och det var fantastiskt, det var liv.
här är det liv, sa de. Ja, just det, det här är ju liv faktiskt. Livet, det rullar bara på av sig själv. Vet ni, livet med Gud är ett liv. Det är inte ett måste, det är inte en börda, det är inte en bannbulla. Det är inte en tung ryggsäck med 20 kilo sten. Det är ett liv med Gud. Det är ingenting vi åstadkommer, det är någonting som är, det bara är hela tiden. Religion, det tenderar till att göra oss konstlade. Vi måste göra si, vi måste göra så. Vi ska säga så i den situationen och så i en annan situation. Ni vet ju hur det är med barn. Barn och ungdomar, de är oftast väldigt mycket mer ärliga och de säger som det är. När man blir vuxen så tenderar man till att hamna i ett mönster. Man pratar på ett visst sätt på ett ställe, på ett annat sätt på ett annat. Det blir så med livet. Men du och jag, vi behöver inte vara sådana, för vi kan leva. Vi kan leva, vi kan leva Guds liv. Jag bara tänkte på det här om dagen och det var så tydligt för mig. Och jag var ute och åkte bil, ett ärende. Jag hade ungefär 15 minuter på mig och tänkte, nu ska jag be. Så bad jag. Halleluja, halleluja, halleluja. Och sen kom jag fram, så jag bett klart och så åkte jag tillbaka. Så hade 15 minuter och då bad jag inte. Hade jag stereon på? Åh, stereon, lyssna på musiken, häftigt. Åh. Så slog det mig, vad håller jag på med egentligen? Här står jag av och på, ber, ber inte, ber, ber inte, ber, ber inte. Det är bara jag som gör så, ingen annan här, eller hur? Men ett bön är ett liv, eller hur? Det är ju hela tiden, jag kan ju be ändå fast den steren är på. Jag kan ju prata, det är ju att prata med Gud, det är ett liv, eller hur? Om du har med dig någon ute och åker med bil, om du ska åka någonstans med bil, du har med en annan människa som sitter bredvid dig i sätet bredvid. Så åker ni 15 minuter åt ett håll, så sitter ni och pratar med varann. Och sen åker, nej, nu ska vi 15 minuter ska vi inte prata med varann. Nu ska vi lyssna på musik. Så säger vi ingenting till varann. Det är inte så naturligt, eller hur? Man kan ju snacka, i alla fall om man sitter i samma bil. Eller hur? Snott kan man ju säga. Någonting. Säg någonting. Jag försöker. Men man delar ju livet med Gud, eller hur? Och då talar man ju med Gud. Och det kan man göra vart man än är. Och det är någonting som pågår hela tiden. Du kanske inte kan be högt i tungor var du än är. Men det är det som är så viktigt. Vi behöver se till att våra liv är ett liv. Jag tror att det är så mycket som löser sig av sig själv då. Det är att vi behöver prata med människor om Jesus till exempel. Jag menar, det flödar ju bara naturligt för mig. Ja, men har du inte hört om Jesus? Eller, ja men... Du får låna min gräsklippare, din är trasig. Det är okej, ta den här. Det är enkelt. Okej? Vi behöver förmedla liv till människor. De är inga frälsningsoffer. Vi behöver förmedla Guds liv. Vi behöver leva Guds liv. Skillnaden är hjärtat. Skillnaden är inställningen till saker och ting, precis som vi sa i början. I Ordspråksboken 4:23. Vi läser det tillsammans. Framför allt som ska bevaras, må du bevara ditt hjärta, till därifrån utgår livet. Bibeln talar mycket om hjärtat, det talar om ditt innersta, innerst inne, anden. Här talar det om att vi ska bevara vårt hjärta. Vi läste tidigare om att göra allting av hjärtat, helhjärtat. Kommer ni ihåg, ni var på den här bibelvandringen för några veckor sedan. Så talades det om tre olika kungar. Saul var hjärtlös, fick vi lära oss. Vi fick också lära oss att David var helhjärtad. Och Salomo var halvhjärtad. Men vi kan vara helhjärtade. Att vara helhjärtad, det är ett uttryck man har ibland. Man säger, ja, de är så helhjärtade, han är så helhjärtad, hon är så helhjärtad. Hon lägger sin varelse, eller han lägger hela sin själ, sitt liv och sin uppmärksamhet till det som han gör. Vi behöver bevara vårt hjärta. Låta hjärtat vara med. Följa vårt hjärta. Det är en inställningsfråga. Det är ingen känsla. Och jag skrev ner några rader här angående detta.
Jag skrev så här: karaktär är att göra saker helhjärtat fast man inte känner för det. Helhjärtenhet har ingenting med känslor att göra. Jag känner för det här och jag känner för det där. Är det en inställningsfråga? Det är en överlåtelsetanke. Det är min inställning. Jag ställer in mig på detta. Karaktär, det är att göra saker helhjärtat fast man inte känner för det. För ibland känner man ju inte för saker, eller hur? Alltså man känner inte för bra saker. Men det är just där Gud vill använda oss. Han vill att vi ska göra saker av hjärtat. Nu kommer jag in i del två här. Jag byter inte spår, men jag kommer ett steg vidare. Vi har pratat om hjärtat, att vara överlåten. Nu kommer vi till en annan sak som är viktigt i våra liv. Vi började med att prata om att vi ska hur kommer vi vidare om vi nu ser en vision. Vi vill se mirakel, vi vill se helanden och allt möjligt. Hur kommer vi dit? Vi lever ett liv. Det är vad vi gör. Och då får vi inte förakta det lilla. Ibland söker vi de stora sakerna, de stora segrarna, de fantastiska grejerna. Så ser vi inte det lilla. Jag vet inte om du är sån, men jag har varit sån många gånger, tror jag. Man liksom fäster sina ögon på det som är stort. Och hörde ni, det var en kampanj där nere och det var 500 000 på mötet och det var så många frälsta. Och det är underbart, det är inte det. Men det blir att man fäster sina ögon på det. Och det blir det grejen när man ser på. Så ser man inte det som är runt omkring sig. De möjligheterna man har att agera själv. Ens liv, det som man faktiskt lever hela tiden. Utan det blir stora grejer man fastnar på. Och kanske det blir också så att man tänker att det här lilla som jag gör, det har väl ingen betydelse. Det är precis det det har. Det har jättestor betydelse. Du kanske inte reser regelbundet ut och har stora kampanjer. Men du kan ha en kampanj varenda dag i ditt liv. Där du är. Förakta inte de små sakerna. Jag tror att vi är lite grann som, vi väntar på att blixt och dunder. Vi väntar på att det ska explodera liksom. Och då kommer det. Jag tror Gud är mycket mer naturlig än så. Det var en låt en gång med Stephen Curtis Chapman. Han sjöng "Are you waiting for lightning each time? A sign that it's time for a change." Väntar du på blixtar för att du ska se att det kommer att hända någonting? Ja, nu blixtrar det till här. Ungefär som att titta på konst. Du vet, du tittar på en tavla som är jättemycket. Och bara, när man ser en tavla som inte föreställer någonting direkt så där, så kan man ju se det bara som en abstrakt grej. Så går man förbi. Eller man kan se till och med högtorgskonst. Man kan se en vacker segelbåt. Och det kan ju vara så att den som har gjort den här konsten har tänkt på lite detaljer och ritat dit lite grejer. Och om man tittar lite noggrannare, då ser man ju, det föreställer ju faktiskt någonting. Och det finns en tanke med det här. Han har lagt i lite olika detaljer för att föranleda mina tankar åt ett visst håll. Han vill säga någonting med det här. Och ibland så är det precis det som du och jag behöver göra i våra liv med Gud. Vi behöver ju lyssna, vi måste stilla oss lite grann. Gud visar någonting och sen så bejakar vi det inte. Eller är det vi ser någonting efter gatan när vi möter en situation i våra liv. Men det går så fort och vi springer förbi det, för det var bara en grej. Sådär. Och vi ser inte detaljerna, vi ser inte Gud i situationen. För vi har så bråttom iväg. Ett exempel är Jesus vid brunnen. Den kvinnan som kom för att hämta vatten. Jag menar, man kan ju sitta där och så kan man tänka att den här kvinnan kom för att hämta vatten och hade stora problem i sitt liv. Jesus såg någonting i den situationen och han agerade. Han hjälpte den här kvinnan för han såg någonting annat än vad hans lärjungar hade sett. Jag tror vi behöver lära oss att se det. Vi behöver vara uppmärksamma på Gud mitt i våran vardag. Och då kan vi inte springa omkring och förakta det lilla. Låt mig ta ett bibelord på detta. Som har med både hjärta och lilla att göra. Säg lilla. Bra, nu vaknar du igen. Första Samuelsboken 16. Första Samuelsboken 16. Min bibel så är det på sidan 347.
om det hjälper dig. Vers 6. Samuel kommer för att han ska smörja en ny kung. Och i vers 6 så kommer han till Isai och hans söner. Och så när han kom dit, står det i vers 6, och han fick se Eliab, tänkte han, det är säkert Herrens mode som står där inför Herren. Och i vers 7 så säger Herren, men till Samuel, se inte på hans utseende, på hans resliga gestalt. Ty jag har förkastat honom, det går inte efter vad en människa ser. En människa ser det som är för ögonen, men Herren ser till hjärtat. Ser djupare. Han ser inte på det yttre, på det som ser stort och häftigt ut. Vi behöver lära oss att tänka som Gud tänker. Vi behöver se det Gud ser i olika situationer. Vi vet hur det gick här. De fick sända bud efter David som var oansenlig i det naturliga. Han var ung och han var rödkindad och han var inte ens hemma. Men Gud hade utvalt honom för han hade ett rätt hjärta. Så kan det vara i våra liv. Så kan det vara i situationer som du och jag hamnar i. Vi tenderar till att fästa vår blick på stora grejer och glömmer bort Guds väg. Vi behöver se det stora i det lilla. I Matteus kapitel 25. Så är det liknelsen om talenterna. Och vi känner igen den här liknelsen från vers 14. Det kommer att bli som när en man skulle resa utomlands. Han kallade till sig sina tjänare och lämnade sin förmögenhet åt dem. En gav han 5 talenter, en annan 2 och en tredje 1 talent. Var och en efter hans förmåga, sedan gav han sig iväg. Den som hade fått 5 talenter gick genast och satte dem i omlopp, tjänade 5 talenter till. Den som hade fått 2 talenter tjänade på samma sätt 2 till. Men den som hade fått 1 talent gick och grävde ner den i marken och gömde sin herres pengar. En lång tid därefter kom tjänarnas herre och krävde redovisning av dem. Den som hade fått 5 talenter kom då och lämnade fram 5 till och sa, herre, 5 talenter överlämnade du åt mig, nu har jag tjänat 5 till. Hans herre sa till honom, bra du gode och trogne tjänare, du har varit trogen i det lilla, jag ska sätta dig över mycket, gå in i din herres glädje. Så kom den som hade fått 2 talenter fram och sa, herre, 2 talenter överlämnade du åt mig, här är 2 till som jag har tjänat. Hans herre sa till honom, bra du gode och trogne tjänare, du har varit trogen i det lilla, jag ska sätta dig över mycket, gå in i din herres glädje. Också den som hade fått 1 talent kom fram, han sa, herre, jag vet att du är en hård man som skördar där du inte har sått och samlar in där du inte har strött ut. Av fruktan för dig gick jag och gömde din talent i jorden. Här har du vad som är ditt. Hans herre svarade honom, du onde och late tjänare. Du visste att jag skördar där jag inte har sått och samlar in där jag inte har strött ut. Då borde du ha satt in mina pengar i bank, i en bank, så att jag hade fått igen det som är mitt med ränta när jag kom hem. Ta ifrån honom talenten och ge den åt den som har 10 talenter. Vi vet ju här att det talas om olika gåvor som olika människor har fått. Gud har gett oss alla gåvor. Han har delat ut gåvor, det kan vara på olika områden, och den hel predikan i sig. Man skulle kunna predika om andens gåvor. Man skulle kunna predika om, utifrån Romarbrevet, där det talar om olika naturliga gåvor som vi har fått, som Gud vill använda i våra liv. Man skulle också kunna titta på den här med 5 talenter eller den med 2 talenter här nu och se hur de tog de här gåvorna som de hade fått och satte dem i omlopp och gjorde någonting med dem på en gång. Så kan man resonera kring varför gjorde de så. Och hur kommer det sig att han som bara fick 1 talent inte gjorde någonting med den utan bara grävde ner den? Man kan se i en av verserna att han hade en bild av sin herre att han inte var rättvis. Om det var sant eller inte, det vet vi inte. Men han hade i alla fall en bild av sin herre att han inte var rättvis. Och han grävde ner. Jag vill bara fastna lite eller stanna lite vid den här som bara fick 1 pund. Han grävde ner det och gjorde ingenting med det.
Om vi tar de här talenterna som om det vore gåvor eller begåvningar som Gud har gett till dig och mig, så kan vi ibland se oss omkring och så kan vi se på den som har fem och den som har två, den som har många och den som gör mycket. Men vad är jag med det lilla som jag har? Det är ingenting värt. Jag gräver ner det, låt det vara. Det kanske kommer fram en vacker dag. Men Gud, han kallar dig och mig inte att gräva ner det han har gett oss, utan att använda det. Oavsett om det är fem, eller om det är två, eller om det är en, så vill Gud använda det. Och vi behöver inse att den plats vi ska använda dem på är, och tid är, nu. Det är inget bara för framtiden, det är inget bara som var förr, utan det vill Gud uppleva. Och är det saker som har fungerat i ditt liv, kanske finns gåvor som har fungerat, då vill Gud uppleva dem igen, för han vill använda dem, för det är till för att användas. Talenterna var inte till i första hand för de här tjänarna, de var till för att användas för den här Herren. De är också till för andra människor. Om du har fått någonting från Gud, så vill Gud använda det för att nå ut till andra människor, för det är för deras skull som vi är här. Det är för vår omgivnings skull som vi arbetar. Oavsett om de gåvan vi har fått ser ut si eller ser ut så, så vill Gud ta den gåvan och så vill han använda den. Han vill bruka den, så gräv inte ner den och förakta den inte för att den verkar liten. Allt kan se litet ut i början, men det kan växa sig starkt. Men vi behöver använda det och sätta det i omlopp och göra någonting med det. Det är vad Gud vill, det är hans längtan med oss. Att inte gräva ner det och inte förakta för att det verkar litet eller oansenligt. Vet ni vem Harden Nilsson är? Harden Nilsson är tränare i Djurgården Hockey. Han är en gammal hockeyspelare från Skellefteå AIK någon gång från 70-talet. Han brukar kallas för Hardy Hardy. Jag vet inte om han är så hård som han låter, men han kallades för det. Han var rätt så hård som hockeyspelare. Jag såg en rubrik här i veckan. Ni vet att Djurgården har inte börjat så där jättebra här inledningsvis i elitserien. Det har gått ganska dåligt, om ni har hängt med. Trots att man trodde att Djurgården skulle bli ett topplag i år, så har man inte börjat så bra. Det är en lång säsong, så det hinner hända mycket. Men mycket besvikelse finns säkert hos Djurgårdssupporters. Han gjorde ett uttalande. Förra året så hade man ganska mycket juniorer i sitt lag. De kom upp och de var lovande. De gjorde många bra saker och de lyfte hela laget. Väldigt stor betydelse för laget. I år har man förlorat några av sina gamla rävar, de duktiga spelarna. Och juniorerna förväntar sig att gå upp och ta ett större ansvar. Vilket är ett stort steg. Och då säger han så här: man kan inte vara lovande hur länge som helst. Och bara slog den ner i mig. Nej, just det. Man kan inte bara gå och erkänna att jag har den här gåvan hur länge som helst. Någon dag måste man ta den och göra någonting med den. Någon gång måste man ikläda sig den och gå ut och se till att använda den. Amen. Och då behöver man vara frimodig och inse: det här är inte för mig jag ska göra det här. Det är för människorna. Och det är inför Gud. Man kan inte vara lovande hur länge som helst. Vi behöver ta tag i det, tro på det och göra det. Jag ska inte hålla på så länge till. Jag vill slå fast en sak till här nu. Alla, säg alla, är kallade att tjäna Gud på heltid. Säg det en gång till. Alla, säg jag, är kallade att tjäna Gud på heltid. Nej, nej, det är bara vissa. Det är bara vissa predikanter och en del andra, men inte jag. Jag sa inte att alla är kallade att predika på heltid. Jag sa heller inte att alla är kallade att vara anställda i Guds rike på heltid. Jag sa att alla är kallade att tjäna Gud på heltid. Amen. För mig så betyder heltid heltid. Jag tror inte att man tänker heltid. Nu menar jag, det var jag som skrev det själv förresten. Då menar jag inte så här att heltid är 40 timmar i veckan. Heltid är hela tiden då. Jämt. Du kan vara lärare, du kan vara kontorist, bonde, hantverkare eller vad som helst. Guds kall till dig. Gör det som om att det var Gud som hade gett dig den kallelsen.
I onsdag så predikade Daniel Wiklund om kallelse och att lyda sin kallelse. Vi tenderar till att tänka, ja då är det den här grejen, så har vi ställt in oss att det är det här området. Ja, predika, då ska gå bibelskola. Och det kan det vara, men det är inte säkert att det är det. Det kan vara helt andra saker. Och det är inte svårt att följa Guds kallelse. Jag tror egentligen att det är väldigt enkelt. Det är bättre att göra det man håller på med. Skulle Gud vilja att man ska göra något annat, då kommer han att säga det. Och tills han har sagt det så gör jag det av hela hjärtat, så som tjänar jag Herren och inte människor. Amen. Första Korinthierbrevet 4:2. Vi går in för landning. Första kor 4:2. Av en förvaltare krävs att han visar sig pålitlig. I 1917 års översättning så stod det att det man söker hos en förvaltare är att en sådan må vara trogen, trofast. Det är lätt att gå upp som en sol och landa som en pannkaka. Det är inspirerande i början. Men Gud vill inte att vi ska stiga åt sidan. Han vill att vi ska hålla fast vid det som vi har börjat med. Att vi ska vara trogna förvaltare av Guds nåd. Att vi, så som tjänare med talenterna, ska använda det Gud har gett till oss trofast, oavsett om vi ser ett resultat eller inte. Behöver vi komma ihåg att Gud vill göra mirakler, Gud vill se människor frälsta. Det är dit vi är på väg. Och då måste vi ställa oss frågan, var och när och hur ska miraklerna ske och ska människorna bli frälsta? Gud vill använda oss. Och Gud vill använda oss där vi är. Det är lika bra att förbereda sig. Amen. Men vi behöver vara trogna i det lilla. Nu har jag ett problem här. Jag har två olika avslutningar. Jag vet inte vilken jag ska ta. Men jag kan nämna den ena så avslutar jag med den andra. Okej, det blir två avslutningar idag. Vet du vad, när Gud gör saker, vi pratar om det med blixtar och dunder och grejer, så är det väldigt naturligt. Det är inte så enormt smackadam helt plötsligt bara. Utan det kommer sig väldigt naturligt. Jag tror att när vi lever våra liv, och när vi är helhjärtade, då är vi förberedda våra hjärtan. Och så kan Gud göra det han har tänkt. Allting tar tid. Jag tänkte på detta med förberedelsetid då. För saker och ting. Man behöver förbereda sig. Ni känner till hur det går till när man får barn. Barnen finns i magen i 9 månader och tur är väl det. Så man får förbereda sig ordentligt. Synnerhet med det första barnet. Och när det föds sen, så är det inte en tonåring som föds. Och tur är väl det också. Så att man får ta hand om det här barnet medan det växer upp och lära sig att avvänja det. Och man tar steg för steg och man lever i just den tiden som gäller där och då, eller hur? Det är ju väldigt naturligt för oss. Och så tar man ett steg i taget, och så är det med Gud också. Han kommer inte att slänga ner något i skallen på oss en vacker dag. Han kommer att ta steg för steg. Men vi behöver göra det. Och vi behöver följa honom. Det är en process. Och det är någonting naturligt. Det naturliga, den övernaturliga kan bli naturligt. Den andra avslutningen då. Det är att Gud vill göra under i din vardag. Vi ska läsa ett bibelord till. Markus kapitel 5. Markus 5.
och vers 25. Vi behöver inte läsa alla de verserna, men vi kan slå upp det i alla fall, och så kan jag bara återge det. Det här är Jesus som är ute och går, och mitt när han är ute och går så är det mycket folk runt omkring honom, och det kommer en kvinna som haft blödningar i 12 år, och hon tänker att hon ska bli frisk om hon bara rör vid manteln. Och ni känner till historien. Kvinnan blir frisk och Jesus undrar vad var det som hände. Och till slut så kommer de fram och erkänner: det var jag. Och han välsignar henne och menar att din tro har hjälpt dig, säger han. Och det är ju en fantastisk berättelse. Men när jag läste det här så tänkte jag så här: jag undrar när det här skedde egentligen, vilken veckodag det var. Och när jag läste så kunde jag inte hitta, och någon annan kanske hittade, får ni säga det till mig efteråt, att det just var en sabbat det hände. Det verkar vara en vanlig dag när Jesus var ute och gick någonstans. Och när vi läser om Jesu liv, och det var egentligen det jag ville säga, så ser vi det att han levde ett liv nära Gud. Och det livet han levde nära Gud, det var inte bara på sabbaten, även att Gud gjorde mirakler på sabbaten. Och på den tiden så var ju det lite dumt då, tydligen, enligt en del. Man fick inte göra under på sabbaten. Men det är en annan sak. Men vi kanske har en annan inställning. Vi tänker oss att det ska ske när det är söndag. Men Gud kan göra det var som helst, när som helst och hur som helst. Och där vi är, där är Gud med oss. Guds rike är mitt ibland oss. Och han vill göra under och tecken. Amen. Tack Jesus. Vi prisar dig Gud och vi tackar dig. Tack för ditt underbara ord. Prisa dig för att du är en Gud som vill göra under och tecken. Du vill förvandla och du vill förändra. Vi tackar dig för att vi kan få leva helhjärtat tillsammans med dig. Överlåtet tillsammans med dig. Ett överlåtet liv. Och jag tror vi bara ska ta en liten stund här nu. Där vi sitter, där du är inför Gud. Bara ta en liten stund och tala med Jesus. Jag tror vi kan ta en stund och bara på nytt överlåta oss åt Gud. Och säga till Gud: Gud, jag vill ge dig mitt hjärta. Och jag vill göra allt helhjärtat för dig. Bara ta en liten stund och tala med Gud där du sitter nu. Du kanske gör det redan, tycker du. Ja, men då kan vi förnya dig idag. Eller du kanske känner att det här behöver jag verkligen. Se till att börja leva, så ta den här stunden och prata med Gud. Tala med Gud där du sitter. Jesus, vi bara tackar dig. Vi vill bara säga till dig just nu. Vi vill lämna våra hjärtan, våra liv helt och hållet i dina händer. Vi ber om förlåtelse Gud för alla gånger som vi gör saker halvhjärtat. Alla gånger som vi inte går in för saker 100%. Och alla gånger som inte vi bryr oss egentligen, utan gör saker av slentrian. Och Gud, vi vill överlåta våra liv till dig Jesus. Och vi vill överlämna dem helt och fullt till dig. Och vi vill också bejaka den kallelse och den gåva som du har gett till oss. Och vi vill ge den tillbaka till dig Gud. Vi vill ta tag i det som du har gett oss. Följa dig, vara öppen för dig. Och låta det flöda ut till andra människor. Var vi än är, vart vi än bor, vad vi än gör Gud, så ber vi dig att du ska blåsa liv i den nådegåvan Gud. Att du ska använda oss. Oavsett om vi är på jobbet, eller i familjen, eller i kyrkan, eller vart vi än är någonstans Gud. Så vi vill öppna våra hjärtan och be om förlåtelse för alla gånger som inte vi ser det du ser. För alla gånger som vi har bråttom. Gud, vi vill öppna våra ögon och vi vill se. Vi vill vara helhjärtade och vi vill överlåta oss själva till dig just nu. I Jesu Kristi namn. I Jesu Kristi namn.